Ja, det är en liten uppdatering här från isgaraget, vad som händer här och sker. Eventuella nyheter och förändringar på hojmarknaden. Vi tittar först in i vinterförvaringsbåset. Där har vi Krusbergs Triumph Trophy står under täcket. Nicodemus sidventilar en Jeeper. Och sen tror jag en gammal Suzuki. Ja, gatfränhoj. Och naturligtvis en jordfräs, inte att förglömma. Vi går vidare. Här har vi en intressant anslag. Isgaraget, ett gubbfritids för kreativa MC-tokiga motormän. Tjohej! Sen har vi Ludde och Örjans Sidewing. Det är alltså sista Berra Persson-bygget med en Honda Goldwing-motor i en klassisk road racing-vagn från mitten på 70-talet. En stoped, tror Örjan Linders. Sådana finns ju gott om i garaget. Inne i Böllmans bås, där har vi en Folka-motor under uppbyggnad. Det ska bli någon 2 liters maskin på ungefär 150 hästar. Lite prylat i den. Det är blandat Kina och USA-prylar i den. En till stoped. Chrysler Florett, också den exklusiv. Vi tar cylinder, det är alltså Örjan Linders bås. Här har vi Böllmans bås. Och här har vi Werner, professor Westlunds bås. Han har sitt landsvägslok här och förmodligen ett par reparationsobjekt, ett par röjsågar. Dra vidare. Här har vi ett neutralt bås som för tillfället delas av undertecknad och Ludde. Vi har fått lite för mycket hojar, eller för att vi kanske ska säga att vi har för lite plats, för litet garage. Längst in mot väggen har jag en NSU 51 ram som det ska bli något av. Sen min Albin Road Racer som jag har, Classic Racer som jag har konverterat om till backmaskin och satt på ett grövre bakdäck på. En moppe reparationsobjekt har vi. Luddes Bernard-motor och hans jordfräs med en lite modernare motor i. Jordfräsa kan man aldrig få för mycket av. Jag backar ur. Sen har vi Luddes objekt. Jag tror det är någon NV-ram eller liknande med en Kina-motor i som ska få stuket av Flat Track Racer alla 40-tal. Min hippie-shopper står där bakom. En 70-kubiksbjut skalad Bautia Neumoppe. Ytterligare 2 stopeder och Luddes stoped. Standard av någon anledning kallas Sacker där. Behöver inte orda så mycket om det här båset, för det har nämligen inte skett något sen i fjol i den här tiden jag filmar. Vi går vidare. Jöngens bås, hans tvåmotoriga Minimoto, ska bli något. Han har ett jordfräsobjekt och en Berra Persson rundbane sidvagn som ursprungligen sitter en Japp-motor i, men har lyft i en Java-motor i, tror jag det är. Och en ryssmoppe. Och så hans Solex med TT-stuk. Håller också på med en push. Som ska bli bizarr. Och är bizarr. Får se om den blir klar och när. Motordriven spark. Anders Linders projekt. Och här har vi den värsta stopeden. Det är alltså en Cooler 750 kubiks. BMW bakhjul och diverse smått och gott i den. Har ett framram som man förhoppningsvis kan få i den här Bernard-motorn i. Måste göras nytt vevhus och diverse annat. Och det här är en motor till en bil han köpte av mig. En Honda M360. Hondas första bil. 67. Skum sak. Vi kanske får återkomma till den. Här har vi våran verkstad. Där vi svetsar, startar upp motorer och har lite annat skoj och smått och gott för oss. Om någon är intresserad så är den här pelarborrmaskinen till salu för en hyfsat billig penning. Vi har ju en bättre som står här bredvid. Jag går vidare. Här har vi hemliga hörnan. Lite
Gott med en pilsner kan det bli. När vi håller på. Och naturligtvis en sån här fantastisk lavalampa. Borde höra till varje verkstad. En riktig lavalampa. En liten softgrupp, tv. En filmduk där vi har filmkvällar och vissa film. Gökarna, hökarna, gamla isracing. Lag vi har haft här. Min bygge, en road racing sidvagn. Startades någon gång på 70-talet det här bygget. Det sitter numera i en Suzuki GS1000 motor i. Vi får se när jag kommer ut med den. Men den är färdigbyggd och klar. Plastbyggarbänken. Sen har vi våra kandelabrar där vi har finare middagar. En vecka sen så åt vi isterband och stuvad potatis. Vilthörnan, en takkrona gjord av gamla rävsaxar. Diverse gamla sköna grejer. Herr Albin, min gamla skrotskulptur som har figurerat i snyggare sammanhang. Vi går runt. Lite tegelstenar som varit över från lördagens moppeorientering. Här har vi vår polska bidrag till garaget. Svenskfödde Edvard Kursaj. Köpt min gamla mini-Albin och håller väl på. Han har fått av dynan och tanken, det är alltid något. En HD där bakom och en gammal fram och lite skit. Vi får se om det kommer att röra sig där, tveksamt. Det här båset ska Lill-Nisse strax flytta in i och för tillfället så har Ludde parkerat, Ludde Örjan, sin sabel. Då är det någon 640 kubiks stånka tvåtakt i den här sidvagnskrossen. Och Ludde, han är lite hjälmfetischist. Han samlar hjälmar i parti och minut. Byter han hoj så blir det en extra hjälm till. Ludde har införskaffat en Montesa Kota trailmaskin. Ska bli den nya garagetrenden. Har även sin gamla Honda här bakom. Glömde nämna hans isracing hoj i det gemensamma båset. Här har vi en aktiv medlem. Nicodemus, han har en annan form av stoped som inte Anders Westlund har gjort. Och Niklas, han skruvar på en gammal Push. Och den står på flaket på hans ryska trike. Han har skumma grejer, den här grabben. Det var hans rysshoj som stod i garaget. Vi kanske ska se. Det står Ryssland ovanför hans bås. Glömde det där. Bonetti ovanför Löddes. Det har sin egen historia. Hasse Halsblås. Samla lite fina hojar, en gammal Yamaha och en Apollo moppe och Yamaha båtmotor. Eleganten, det ska visst vara jag det. Svampodlaren Larsson har en egen historia. En sax stationär motor på sin piedestal och mitt nyligen startade och nästan färdiga SVM trial hoj projekt. Har även ett annat projekt så här som jag ska dra igång med till hösten nu när SVM verkar funka. Den får vi att få återkomma till. Sen har vi Ove och Fasa. Han har en salig blandning, en stoped. Han har en riktig racermoppe här med ett gigantiskt styre. 110 kubiks Kina motor i. Går som ett spjut. Här har han också något underligt projekt, en motor som hänger på snedden. Den har sitt ursprung i en hormoslyrspruta. Och sen har vi Oves Husqvarna Parilla. Med Parilla chassi, italienskt alltså, med en Husqvarna motor. Diverse annat. Han har fler hojar och grejer på andra håll, precis som de flesta här har. Dubbelt boende med hojarna. En gammal amerikansk flyghjälm har han också. Benny Lerhandlan har lite roliga grejer. En snyggt renoverad 70-talare isracing hoj under täcket här. En stoped, en NV och han har även en lädersömmaskin. Han är vår lädersömmare här i garaget.
skicklig och noggrann. Ja, det var väl ungefär vad vi hade. Jag har glömt att nämna vår Sätterbo, Jöngens titel. Han kallas för Tintin på grund av sina Tintin-inspirerade frisyrer han brukar ha. Ja, det var nog allt för idag. Vi får höras.